hallå, vakna! Liksom, Den som är hemma får väl ändå bestämma vad det är för mat. Ja, vi har tillsammans bestämt. Det kommer bli bra, jag lovar. Det känns som att det är mitt fel. Det är inte ditt fel att de bråkar om det. De bråkar hela tiden. Mina föräldrar är också skilda, så jag fattar. Och de har nog ännu mer än dina. Alltså jag orkar inte mer här, ni får fixa det här. Alltså det blir bättre om ni bara skiljer er.